Hallå på er och välkomna till ett helt nytt avsnitt. Idag har vi tagit oss till Glada Hudik och vi ska få följa med in i Hudik-fabriken och kolla hur det går till när de bygger de här maskinerna. Men det här är ganska coolt. Här är det en entreprenadmaskin på typ 14 ton som håller på att jobba bakom oss här. Ja. Det låter inte som det. Hörs ingenting. Nej. Nej, helt fantastiskt. Det här är början på eran produktion. Nu är det kallt och det är plåtbitar. Exakt så. Ska vi gå inåt eller? Det känns ju varmare va? Vi börjar där. Men det är samma här. Det är liksom plåtbits Ja, vi stadie. köper ju allt i plåt och står och stång. Och sen så skär vi ju ut det mesta själv. Ja, just det. Här. Så egentligen så, och det är väl det som många inte riktigt vet, att vi bygger maskinen från scratch. Ja, just det. I Hudiksvall så har vi hela vägen från utveckling, konstruktion, tillverkning, försäljning och marknadsföring härifrån. Ja. Så det är lite läckert tycker jag. Ja. Ja, men det här är liksom färdiga... Ja, det som blir kvar då. Det här är det som blir kvar. När ni har tagit ut era bitar. Så det här är ju skurit i laserskäran då, som vi har där. Och sen har vi en gasskärmaskin där. Den skär upp till 90 mm. Så där kör vi all grovplåt. Och här har vi nästlat då så mycket vi kan för att få ut maximalt naturligtvis av plåten. Jag tänkte säga, den här är ganska uträknad liksom vad som Den är vad som väldigt blir kvar. uträknad så det inte blir mycket kvar. Och Det är den som har en sådana sån... arkklistermärken när man var Precis. liten. Men vad gör man av den här då? Det blir som en spillbit. Det här blir spillbit, det här blir skrot. Ja. Så. Men den har en sån precision så att vi kan... många hår som ska till exempel gängas, då behöver vi inte maskinbearbeta först. Utan vi skär på precision så det kan gänga direkt i dem. Så att den har ju sparat en hel del tid då, utifrån maskinbearbetning och så. Och sen allt grövre kör vi där. I den skärmaskinen. Men den plåten som ligger där nu ser ut att vara ganska Det här borde vara i alla fall en grov 80-90 bit va? Ja. Jag skulle tro att det är den grövsta vi kan ta nästan. Men här ligger det då, likt en legosats så ligger liksom färdigskurna bitar. Precis, färdigskurna bitar som ska förmodligen bockas, gissar jag, på de här. Ja. Och sen går de ut då till de här pallställena till respektive svetstation. Ja, just det. Som här då till exempel har de på svetsar Lift 2200. Kan vi se ett litet svetsbrink där. Och så matar de ju då så att det finns till varje station hela vägen. Just det. Men alltså nu är vi i Hudik. Nu är vi i På Hudik. Hudik i Hudik. I Hudiksvall på Hudik. Är det så? Jag kom hit sent igår kväll och allt verkar heta någonting med Hudik i Hudik. Ja, Är det så? Jag är glada Hudik. Ja. Det är Hudik. Hudik heter Hudik på grund av Hudiksvall Hudik. och Digg. Ja, just Ja, det. det Precis. hittade vi på 1986 när vi kände att vi skulle vara lite internationella. Men var det då man började? 86? Vi började redan 59 Okej. faktiskt. Ja. Och då började vi och så satte vi grävaggregat på jordbrukare. Aha. Sen 74 byggdes den här verkstaden som vi står i nu. Okej. Sen tillverkades alla Volvos traktorgrävare i den här maskinen. Eller 2 modeller då. Fram till 86. Då valde Volvo att flytta den tillverkningen. Men de som jobbade här då kände att men vi vill jobba kvar här. Det här kan vi. Det här kan vi. Så de konstruerade den första Hudigen som heter Hudig 960 då. En 9-tons maskin med 6 meters räckvidd, midjestyrd och pendlande midja. Aha. Revolutionerande för tiden. En brutal terrängframkomlighet. När var det? 80? 86. Har ni den maskinen här? Nej, vi har tyvärr inte den maskinen där, men jag har en bild på den här borta. Okej. Så vi kika på den. Näst bäst. Ja. Men hur många... Och allt görs här liksom? Allt görs här, som vi kan göra. Ja. Och vi har tydliga också strategier om att så mycket vi kan göra här ska vi göra här. Av 2 skäl. Vi vill ha kontroll på det vi gör och bygger. Och vi vill skapa arbetstillfällen här. Det vill här. Så även när vi sourcar från underleverantörer så gör vi det lokalt. Ja, just det. Ja. Plåtbitar och allt vad det Så kan mycket vara. vi bara liksom. kan, lack och vad vi nu behöver. Så. Ja. Hur många är det som jobbar här då? 115 pers Okej. är vi totalt. Var vi väl ett 10-12 stycken på konstruktion. Och sen så är det väl ett gäng i administration och bara 60 ungefär i produktion då, skulle jag säga. Så är det. Men vi fortsätter på linjen här eller? Precis, Ja. jag tänker det.
När vi kommer, det här tycker jag är en ganska intressant station. För här bygger vi bakramen på maskinen då. Och då kan du se den där. Faktiskt hur den ser ut då. Ja, Jag tänkte att den ska byggas. Och då har vi tankarna i respektive sida. Så det är dieseltankar. Och där har du midjan. Och här har du kungen. Så här sitter sen stödbena och här sitter grävaggregatet. Så det här är liksom, här är framåt på maskinen kan man säga. Korrekt. Så att då har man tanken i ramen. Yes, helt riktigt. För att spara plats och utrymme. Helt enkelt. Vi får inte plats med den. Du kommer se det sen. Det är fullt här när det kommer till hydraulikkomponenter och drift och den biten. Så här håller de på ungefär i 16 timmar totalt när de bygger den. Och vad han håller på med där är att han håller på att punktar upp. Så nu sitter respektive ramsida, tankarna, i en varsin sida där. Och då punktar han upp det här nu då, i den här jiggen. Så det ska stämma. Sen kommer han flytta över den till den lägeställaren. Och så helsvetsar han alltihop då. All svetsning som vi har här är manuell. Okej, inga robotar? Inga robotar. Nej. Och alla våra svetsare är då ISO-certifierade. Så de avlägger svetsprov då varannat år. Och sen, för det är så extremt viktigt att svetsarna håller måttet. Och vi har extremt lite reklamationer på det. För att säga inga då. I princip. Grejerna håller. Sen här har du ett bad. Och när han har svetsat klart alltihopa här. Då sänker vi ner den här hela ramen i det här badet. Och så trycksätter vi den med 0,6 bar. Okej. För att säkerställa att tanken är tät. Aha, just det. Man vill ju inte att det börjar läka diesel när vi har byggt färdigt maskinen. Nej, precis. Så att han kollar sig själv här då kan man säga direkt innan den lämnar hans station så checkar den. Ja. Och här är de, tror jag, 3 stycken. Så det är en som gör tankarna och en som gör själva kungen. Och sen sätter han ihop det där och så helsvetsar de då. Så trycksätter. Ja, just det. Men vad är det? Ingen svetsning av robotar? Det är bara manuell svetsning? Ja. Finns det något som robotar gör då? Nej. Ingenting? Nej. Den är en handbyggd maskin, kan man säga. Verkligen. Rakt igenom. Ja, verkligen. Jag tycker vi går in och kollar här också, för här gör vi framramen då. Då har vi de 2 delarna på maskinen som den bygger av. Här har du 2 ramsidor, höger och vänster, med lastartornet då. Så här sitter ju lastaren sen. Samma sak här. Då har vi byggt in hydraultanken i framramen. Så här har hydrauloljan då. Återigen, därför att vi får inte plats med liksom en extern tank. Så det är liksom samma procedur här. Och i och med att du har så höga höjder här så svetsordningen är extremt viktig. Annars slår det sig på det viset. Och då har du liksom ingenting att bearbeta sen. Nej. Den här går ju till bearbetning då efter att de är klara här. Ja, just det. Samma sak här, de håller på ungefär 16 timmar. Då håller han på att snurra runt på den lägesställan där för att få den i bra position. Och så kommer han helt svetsa den här nu då. När han är klar med det, samma sak där. Då kommer han sänka ner den i det här badet. Och trycksätta den återigen med 0,6 bar. Och säkerställa att det är tätt. Men de som jobbar då på... Om jag hade jobbat här och så jobbar jag på den stationen. Ja. Är det bara det jag gör då? Eller kan jag liksom flytta runt lite grann? Mats, kan du berätta hur ni jobbar här? Ja, vi jobbar dagtid. Sen har vi har 2 personer som står där nere och förser mig då här på den här sidan med ramkomponenter. Men du svetsar den här liksom främre delen av ramen? Ja, alltså hela framramen. Ja. Men kan du liksom en torsdag nästa vecka känna att men jag vill svetsa lite annat idag? Ja, så är det ju. Ja. Vi har ju så att det inte liksom, man kan hoppa runt lite grann mellan absolut. stationer och så? Ja, så är det ju. Det är ju vi har ju byggt upp nästan hela svetsavdelningen på det viset så att det ska finnas rotation. Så att det är inte så att om du är sjuk idag, men då kan vi inte bygga några framramar liksom, utan man ska kunna... Nej, alltså vi har ju sysslat mycket med flexibilitet här bland personalen så alla kan ju snurra överallt här kan man säga. Ja. Ja, men det är väl lite det som är fördelen med att vara lite mindre, liksom att man blir lite mera... Ja, men det blir ju inte monotont heller liksom. Men hur många maskiner per vecka då? Eller hur många maskiner lämnar här på en vecka? Ja, mellan 2 och 3 maskiner i veckan ungefär. Just det. Få ut då. Är det någon som tar längre tid än en annan att bygga? Ja,
Bygger du en järnvägsmaskin, Ja. då har du järnvägsställ och har du lift på den så har du lift. Så det är den just det. tyngsta maskinen. Just En det. sån maskin drar ju mycket. Säg att vi har 2 järnvägsmaskiner, Ja. då får vi bara ut 2. Ja, har vi just det. 3 citymaskiner på rad, då kanske vi får ut 3, kanske till och med 4 på en vecka. Så det hänger mycket så. Men snittet precis. tror jag ligger nu på 2,6 eller 2,7 maskiner i veckan. Ja. Så taktar vi upp det sakta. Då. Ja. Nu är vi på väg in i maskinverkstan. Vi bearbetar ju allting själv också. Så vi har dels då DMC:n och Juaristin. Och båda de här går 2 skift. Så både svetsverkstan och maskinverkstan går 2 skift. Aha. Monteringen går 1 dagskift i dagsläget då, så som det är. Det vi behöver då. Så att det är viktigt att då komponent, det vill säga svets och hit, liksom förser monteringen sen med grejer. Just det. För när det är maskinbearbetat, då ska det ju ut ur huset och gå på lack och sen kommer tillbaka in. Sen har vi en liten lackbox här för bättring i liksom slutet på kedjan. Ja, just Kommer dit också. Men här sätter vi upp då, nu håller de väl på och kör, ser ut som en grävarm, ser ut som sitter där, som de håller på att bearbeta just nu. Så här sätter vi upp då en hel grävarm eller en hel bakram eller en hel framram i en uppsättning. Och så sätter man nollan då utifrån midjan. Och det gör att du får ju alla bearbetningspunkter för lastare och för grävaggregat och sånt. Men maskinbearbetning, vad är det den faktiskt gör nu där inne då? Ja. Det den faktiskt gör där inne då, det är ju, det såg vi svetsare där borta, det är att bearbeta upp håren här då. Så att du får dem till rätt dimension, om det ska vara en tolerans på en H7 eller en grepptolerans eller någonting, så att du får i tappar och den biten. Då. Just det. Och det är extremt viktigt eftersom hela maskinen sitter ihop i en punkt i midjan. Så den blir nollan och sen så ska ju allting stämma. Så att när du sätter ner skoporna så ska det vara plant och fint och maskinen ska linjera när du kör den och sådana saker. Ja. Så att det är väldigt snäva toleranser på det. Så det görs, sen pluggas det här och sen skickas den då på lack och kommer tillbaka in sen. Men är det här slutet av kedjan nu då, innan vi börjar se lackade delar? Ja. Det här är det sista vi gör när det kommer till komponent då. Ja. Då har vi skurit plåten, bockat den som den ska vara, svetsat ihop den till om det ska vara en grävarm eller en bakram eller en framram, bearbetat den och sen skickar den på lack och sen kommer den tillbaka. Och då går vi in på monteringslinan som är där då. Ska vi göra det direkt? Känns så. Ja, vi gör det. Ja. Hur länge har du jobbat i Hudik-familjen då? 8 år. 8 år? Ja, Okej. jag har varit där. Det har faktiskt gått sjukt fort. Jag trodde att det hade varit typ 3-4 år tills jag insåg att jag har varit där 8 år. Så det är liksom, ja, det går fort. Det är ett högt tempo, det är kul. Väldigt roligt. Men har det hänt på den tiden då? Vad märker du liksom? På den tiden så har det hänt en hel del. För när jag började så byggde vi 1260D. Jag har precis lanserat den maskinen då. De här bokstäverna står ju för motorsteg. Så då var det en steg 4-motor i den maskinen, 1260. Sen lanserade vi 1260E, hade en steg 5-motor. 2022 lanserade vi vår Twin Power då, som vi tänkte oss som en 1370. Diesel, fortfarande samma motor som du har i E-maskinen. En steg 5, för det är sista steget som finns på entreprenadsidan. Och så 1370 Tigon. Just det, den hybriden då. Den hybriden. Så vi har ju lanserat Tigon och fått den i serieproduktion under den här tiden. Då. Och därav har vi 2 produktionslinjer här. Jag tänkte säga, det är hyfsat stegen då. Från en Euro 4 blir det va? Steg 4. Steg 4 diesel liksom, till en hybridmaskin. Ja, det är det. Så det är coolt. Varför gjorde man en hybrid då? Just, jag tänker många konkurrenter, det är ju ett himla race som att göra hel elmaskiner. Ni gick på hybriden. Ja, vi tog beslut redan 2012 att vi skulle göra en hybrid. Och sen så 2015 lanserade vi den. Då hade vi hållit det hemligt i 3 år. Det är också lite coolt. Vi gjorde det utvecklingsjobbet här utan att berätta det för någon annan under den tiden. Ja, sen lanserade vi den och så gick vi i serieproduktion 2020
21-22 då. Ja, just det. Då hade vi gjort mycket utvecklingsarbete. Ja. Vi valde hybridspåret för att våra kunder, där våra maskiner jobbar, finns ingen laddstruktur. Nej. Helt omöjligt. Nej, precis. Vi har en förstudie gällande en helelmaskin också. Men just nu är det diesel och hybrid som vi tror är modellen för att kunna jobba ute i fält som de gör. De här maskinerna är ju liksom antingen långt ut på linjen, långt ut på järnvägen eller kanske förflytta sig från olika byggen och jobba som servicemaskiner och sådär. Det finns ingen laddstruktur att hänga upp sig på. Nej, det är ju sällan man ser en Hudig som går i liksom samma grusgrop dag ut och dag in eller vad det kan vara. Det är fel maskin för det. Då finns det andra maskiner som gör det bättre. Faktiskt. Ja, men vi kollar på lite... Nu blir det lite mer legobygge. Och man börjar se lite maskiner där borta till och med också. Precis. Och då är det uppbyggt på det här viset så att den här linan, här bygger vi 1370. Och så i mitten här så har du förmonteringsstationer. Och då byggs till exempel hydraulpaketerna och lastare och grävaggregat och motorer och så. Sen förser de den här linan för 1370 och den linan som är för Taigon. Så vi ska gå igenom båda linjerna tänker jag, så får vi se också en skillnad i hur vi tänker produktionsmässigt. Då. Den här linan har vi ju byggt 1260, 1160, 1260, 1370 på under flera år. Så det här är liksom ett beprövat system då, som vi sedan har jobbat upp då, naturligtvis. Men fram tills vi kommer hit, är delarna de samma då till de två olika maskinerna? Det är här det börjar bli skillnad, eller? Ja, det skiljer sig på ramarna också lite det gör grann det. eftersom det är olika axlar. Just det. Men i stort sett så kan man säga att lastar är lika, grävaggregat är lika och den biten då. Ja. Men sen på en 1370 till exempel då sitter det ju ZF-axlar. Så då börjar vi här med en sån hjulaxel. Och så tar vi den framramen och lyfter på den här och bultar hit den på den här. Det är liksom steg 1 för att bygga en 1370. Sen här har vi våran kallaste punkt på hela firman. Minus 89 grader. Ja, låg temperatur. Det är låg temperatur. Och där ligger det alltid då 4 stycken såna här axlar som var här. Och de är då nedkyld till 89 grader. Okej. Och så sen när den här är ditsatt, så vi går runt här igen, ska vi se om vi kommer förbi här. Ja. Du kommer se det lite senare också. Men här har du centrum på midjan. Och där kommer den axeln att sättas i och då sväljer den och då sitter den för all framtid. Aha. Och då har du alltså bara någon kort minut på dig att få dit den. Sen har den ju svällt och sitter den fast. Så precis. får du inte dit den i tid, då är det bara att skicka ramen tillbaka till maskinbearbetningen och bearbeta ut den. Då. Ni har ingen större kyl för hela alltet på 89 grader? Nej, det är coolt. Det skiljer 100 grader då, och sen stoppar man in och sen så, eller 110 grader och sen sitter den för all framtid. Du kommer se vart den sitter sen på nästa station. Så att det ligger alltid fyra axlar på kylning? Alltid 4 axlar. Ja. Hudigfabriken. Där är alltid 4 axlar på kylning. Sen här har vi nästa steg på framramsmonteringen. Så att när framramen har varit där nere och satt i axeln, då kommer den hit och satt i lite hydraulik. Och sen hoppar det hit till hopkopplingen. Ja, nu börjar det. Nu är vi i ganska bra fas här. Så då tänker jag att Göran får berätta. Tjena! Ja, nu har det kommit fram till hopkopplingen. Jag har precis legat på rullbrädan nere under traktorn och kopplat lite hydraulslang. Men jag har ju fått fram 2 stycken ramar här. Bakre och främre del, de är förmonterade utav mina kollegor. Med kommer ventiler, växellåda, hydrostatmotor. Så att det jag gör är att jag sätter ihop alla i midjan. Och då använder jag mig utan expandertapp. Men det är du som gör det kritiska momentet och föra samman de här 2 delarna alltså? Ja, men jag har så jävla bra hjälpmedel så att det är svårt att misslyckas. Faktiskt. Men vad är det som sitter där? Det är ingen liten brytpinne som sitter där, utan här är lite rejälare grejer. Det är lite rejälare grejer. Det är ju ett välbeprövat system det här nu då. Det är ett länklager som sitter i bakramen i ramstilleden. Ett länklager som är... Ja. Och sen har vi då en rejäl expandertapp med lösa koner. Och när jag drar den här muttern, då nyper han åt midjelagringen, som vi kallar det för, yttre plåtarna. Då sitter det ihop.
av friktionen. Så Hur hårt drar man en sån här då? den här drar jag då 4300 Newton, den är största muttern. Ja, just det. Så att det spänner isär. Då använder jag mig av en hydrauldragare. Så Jaha, att du kör inte det med för hand då eller? Nej. Hur håller man rätt på liksom alla slangar, så här, vilken som ska vara? Man har kartan i. Ja. Nej, men jag har väl stått här i ett par år. Ja, just det. Man har ungefär en 2 års upplärning. Man håller på ett halvår i bakram, man håller på ett halvår i framram. Just det. Sen börjar på att flyta efter ett år. Just det. Efter 2 år så då dansar man. Så att när jag är klar med den här, då ser vi maskin här så här ser den ut när jag är klar. Jag har satt på hydraulrörelsekylare, intercooler, vattenkylare. Hytten är på, bakhjulen kommer på plats. Och den här processen går ju vidare till uppstart sen då. Just det. Där grävarmen ska fästas. Grävarsystemet, frontlastare. Och så framskärmar. Vi har ju avgassystem på ena framskärmen och så har vi ju batteripack på andra. Just det. Här står ju han och bygger motorerna då. Som han förbereder för både för 1370, precis som Göran berättade. Och då får vi Cummins-motorer och så bygger på fördelningsväxellådor och hydrostatpumparna och även då arbetspumparna då, för arbetshydrauliken. Och vi bygger även kittet här som går till Taigon. Då är det ju samma serie av motor, en Cummins, men en 4,5 liter, 4-cylindrig, men ihop då med fördelningsväxellåda, pumpar och även EMG då. Kommer vi kika på. Så de görs där och förbereds. Och sen här bakom så gör de ordning hytten. Jag vill se hur det ser ut där då. Och här då så bygger han ordning hytten. Precis som Göran sa, och då beroende på om det ska vara järnvägsmaskin eller lift eller så eller om de har varit luftstol eller vanlig stol, så sätter vi i stolen där kablaget och drar den elen som ska till om det ska lift eller järnväg. Så. När Göran och hans gäng då har kopplat ihop maskinen, hängt i motor och kylare och hytt, bakhjul, då rullas den fram hit till uppstarten. Okej. Här är ju första gången som maskinen får liv. Ja. Så här blir den en individ. Ja. På riktigt. Här fyller vi alla vätskor. Vi hänger dit lastaren. De kommer hänga dit grävaggregatet snart. Och så om det är järnvägsutrustning hänger de dit järnväg här också. Och sen så startar de upp maskinen för första gången. Och ställer in pumpar och strömmar och så. Den första inställningen. Så här lägger de en hel del tid. Också ungefär 2 dagar på maskinen. Så. Hänger på framhjulen. Och sen rullar det vidare till det som vi kallar för bullerboxen. Okej. Det är där som Hudik-känslan skapas. Bullerboxen. Ja. Och nu när vi kör Taigon då så bullrar det inte jämt. Står det till och med? Bullerboxen. Ja, det ser. Maskin kommer hit efter montering och uppstart här. Skriver ut en checklista och kollar upp allt som kunden vill ha. Finns på. Går igenom lastare, framram, motor, hytt, utvändigt, invändigt, i bakram och aggregat. Och när vi har gjort det, då slår vi in ett maskinnummer, döper den här då. Typ den här heter ju 6312 då. Och sen åker vi ut och kör, kollar funktioner och transport. Och kör ut, får värme i växellådan. Sen gör vi en kalibrering på transmission, växellåda och hydrostat. Sen gräver vi, kollar att alla funktioner och knappar fungerar. Sen har vi fått upp värmen 50 grader och grävt i 1,5 till 2 timmar. Då får bytas av och ställer man maskin då. Tiderna på funktionerna. Det ska ju liksom vara samkörning med funktionerna. Och, så där, och sen när vi har gjort allt sånt då åker vi in igen. Kollar så att det inte har kommit några läckor eller något. Så det blir någonting då. Och sen kollar vi upp tryck, transmission, flöde. Sen spars alla de inställningarna då.
Men hur lång tid tar en In situ testkörning ungefär då? testkörningen tar 2 timmar är han väl ute och gräver och funktionstester. Ja, just det. Så oftast är jag som ställer maskinen och då det tar allt från 1,5 till 2. Det beror på om det är rot och tilt och Ja, just det. som den här är inte där på det. Men det är mycket funktioner som ska liksom... Ja. Så Det här här, är min hoodie, har Daniel på koncession sagt. ja, Det här gäller. det här gäller. Ja, det här vi fintrimmar allting och ställer in det så att vi får den här hoodie-känslan då. Ja. För det är det som det är ett av våra premiumflaggmärken, att vi har så extremt bra känsla i hydrauliken. Och den ställer vi in här där med strömmarna på alla ventilerna och allt, och transmission och kalibrera växellåda. Så att du får den här känslan i maskinen helt enkelt. För du använder ju transmissionen väldigt mycket när du jobbar med en hoodie. Du åker ju inte fram och ställer ner stödbenen och kör, utan i regel så använder du transmissionen ihop med grävarmen för att liksom skapa räckvidden och flexibiliteten. Då. Så det här måste ju lira ihop. Det är där de fixar här. Och här ställer ni in både 1370 som kommer från den linan och så tar ni även Taigon som kommer från andra linan. Då. Så här möts ju de, va? Så här är knutpunkten på dem. Så jag tänker om nu backar vi tillbaks bandet lite grann, går vi ner på Taigon-linan och börjar från där den kopplar ihop, så får du se också hur produktionen har utvecklats och hur vi har 2 lite skilda filosofier hur man bygger maskinen. Sen möts de här. Och sen går de gemensamt då till slutmonteringen. Så tar vi det sist. Då börjar vi om där nere så kommer vi upp hit. Ja. Så att Taigon har en egen... Den linan vi gick innan, det var för de vanliga maskinerna. Liksom. Precis, det är för 6-cylindriga 1370 då, Ja, just diesel. Och det här var tidigare en 1060-lina. Vi hade ju 2 storlekar på maskin förut fram till 2014. Ja, just Då det. byggde vi 1260 och 1060 parallellt. Ja. Och det är egentligen tonnaget på maskinen. En 12-tonnare och en 10-tonnare. Men sen 2014 så beslutade vi oss att gå över till bara 1260 och så foka på de här 3 segmenten som jag nämnde, City, Cable och Rail. Just det. Och nu har vi ju igen då egentligen 2 maskiner. Samma tonnage och liksom de är samma Storleken är samma plattform. liksom. Ja, Men Taigon är ju en full hybrid då. just det. Om vi smyger in lite grann här så kan du ställa dig redan här. Så ser du att den här produktionslinan, här har du precis samma steg som där borta. Vi börjar med en framram, bakram, hopkoppling, uppstart och så vidare. Men skillnaden är att den här linan är ju då utan fasta stationer på det viset. Just det. Så det är lite mer flytande. Ja. Och syftet med det är ju att varje station blir lite längre arbetsinnehåll så att man bygger den tillsammans. Och vi har också större möjlighet att hjälpa varandra. Ligger man lite efter på framramen, då kommer man ingen vart på hopkopplingen. Nej, så kan man precis. gå upp längs med linan och hjälpas åt uppströms. Just det. Här ser du också lite grann då skillnaden. Ramen här ser ju väldigt lika ut som 1370. Men som jag nämnde så är det en viss skillnad, till exempel om du tittar här på hur det är urtaget för axeln här. För Taigon har ju ingen axel på samma sätt som dieselmaskinen har. Nej. Utan där sitter det en motor i varje hjul med en reduktionsväxel. Är det en sån vi ser här bakom? Eller? Det där är exakt, det där är motorn, en hjulmotor då, till en Taigon. Som vi har där, som håller på att montera. Så har du EMG:n och så en slutväxel och så är det navet, så här bultar det i hjulet sen då. Men det här är en motor till ett av hjulen då alltså? Japp. Det är en EMG, en elektromotorgenerator. Så det här, när du bromsar så bromsar du också bara genom att vända på den här och så laddar du batteriet. Just det. Så en Taigon bromsar ju nästan aldrig med vanliga mekaniska bromsar, utan Nej. du bara vänder på Och strömmarna. då genererar den tillbaka. Då blir det som en liten generator istället. Precis. Så. Men sitter det en sån här per varje hjul då? En i varje hjul. På en Taigon sitter det totalt 7 stycken EMG:er. 4 stycken i hjulen, en i varje. Och sen är det 3 stycken som sitter på motorpaketet. Varav en alltid laddar batteriet. 2 driver hydraulpumparna. Här har vi då en axel till Taigon. Och då, precis den motorn vi tittade på nyss, den sitter ju här inne då. Man har byggt in den i... Ja, så den är instoppad där och så har du slutväxeln och så har du navet här, så här bultar vi hjulen sen. Ja. Sen i den här axeln som är ihålig, där sitter ju drivers och det som ser till att du styr motorn och driver motorn då, i tillägg.
Den här är hermetiskt tillsluten. Det är IP67 på hela maskinen upp till tanktopp. Vilket betyder att du ska ju klara av att kunna vada med den och få vatten. Men sänker du den djupare än tanktopp, då får du problem oavsett vilken maskin du har. Ja, precis. Men så funkar det. Och så här ser det ut sen när man har lyft ihop det. För sen hänger de ju på bakramen på den där och så framramen. Sen har vi kommit på hopkopplingen här. Nu har du båda axlarna, bakram, framram. Sitter ju motorn, det här var ganska bra för att nu ser vi ganska tydligt. Här sitter ju samma motorserie som du har i den andra. En Cummins, men den är på 4,5 liter. En fyrcylindrig. En lite mindre motor. Lite mindre motor då. Egentligen bara ett cylinderpar mindre då. Ja. Från 6,7 till 4,5. Och sen framför motorn så sitter det en fördelningsväxellåda. Och sen då hydraulpumpar. Och sen de här EMG jag pratar om sitter här då. De här blanka. Och de funkar ju så att de kan ju driva hydraulpumparna när du kör på elläge. Då stannar ju dieseln. Och så är det en envägslager som gör att du kan driva hydraulpumparna med de EMG. Sen sitter en tredje EMG där nere. Den har till uppgift att ladda batteriet. Så fort dieselmotorn är igång, då laddar batteriet. Då agerar den generator, typ. Så den här maskinen, den går ju aldrig på tomgång. Nej, just det. Den laddar alltid batteriet. Just det. På det här viset då. Kör du i powerläge på den här maskinen, då har du dieseln igång som driver hydraulpumparna. Om du sen då använder både drift och all hydraulik du kan tänka samtidigt så att du kräver mer effekt än vad motorn faktiskt kräver. Då kommer motorerna här, elmotorerna, gå in och skjuta på med kraft. Och hjälpa dieselmotorn att hålla upp varvtalet. Så på det viset plockar du ut närmare 190 hästar in här. Ja. Men den här blir starkare då, el plus motor jämfört med en vanlig då? En konventionell dieselmaskin, den har ju maxeffekt på 157 hästar. 620 Newtonmeter ungefär. Den här kan du faktiskt kombinera el och diesel vid behov då. Och då är det uppe i 190 hästar. Just det. Då laddar den inte batteriet. Nej, då går all effekt till att då göra det du ska. Då drar den effekten. Då drar istället. effekt från både batteri och diesel. Just det. Då sjunker det då. Så det ska man ha klart för sig. Men du kör den här maskinen i 3 lägen. EV, eller Eco, då den optimerar och håller batteriladdningen mellan 40 och 80%. Eller Power, då det bara krämar ut allt du behöver. Liksom. I och med att du styr varje hjul individuellt så betyder det också att när du svänger, då känner maskinen av i midjan här, du har en vinkelsensor där, som vet att nu svänger jag så där mycket. Då kommer den öka hastigheten på ytterhjulen. Just det. Så att även om du till exempel då plogar snö och trycker upp framhjulen och svänger, kommer maskinen svänga i alla fall. För det är som en styrbromsning. Just det. Ja, då skickar den ju på mer då till de ytterhjulen. Precis. Ja, smart. Så att det är ju... Vi skulle göra en miljömaskin från början 2012, men det är ju också en prestandamaskin i tillägg då. Den är cool. Nu är vi nere på uppstart för Taigon. Helt enkelt då. Samma fast annorlunda. Nu är det Samma Taigon. fast annorlunda. Nu är det Taigon. Vi sätter lastare, aggregat, järnvägsutrustning, hjul och så batteri då, sista vi gör. Men finns det samma på den som heter Taigon, kan du fortfarande få med alla liksom samma utrustningar? Ja. Aha, just det. Samma konfigurationer Just det. med liftar och järnväg och den biten. Precis lika. Ja, just det. Och här ser du också, batteriet sitter ju i framramen. Så här ser du en annan liten skillnad. De är väldigt lika till chassit. Men här är en sån skillnad som du kan se, att framramen är ju liksom 1 decimeter lägre här än vad bakramen är. Och det är ju för att där här under sitter batteriet. Ja, just det. Du skjuter in det här och skjuter upp det så. Men det vill man, det blir en låg tyngdpunkt för det blir... Batteriet ger mycket vikt liksom, så det vill du ha. Det väger 400 kilo. Ja. Och det är jättebra för att du får mer vikt i framramen. Just vilket det. gör att maskinen blir ännu stabilare. Så det finns ju de som vätskefyller hjulen på de här ibland för att få en stabilare maskin. Där har du ju hjälp på traven redan med Taigon som väger faktiskt. Den här närmar sig ju 14 ton i basvikt. Just det. Den här ligger strax över 13 ton. Då. Just det. Men det brukar ju vara så när man pratar maskiner, då
vikter är sällan ett problem. För man använder sig av motvikter och annat ändå. Då kan man lika gärna nyttja batteriet då, som blir ganska tungt. Precis. Till det. Ja. Och att det sitter i framramen är bara en fördel för maskinen. Liksom. För att oftast har du grävaggregatet bakåt som hänger bakåt. Och Just liksom, det. lite så då. Ja, precis. Ja, så ni, till skillnad från hjullaster då, där man ofta motvikter och grejer bak till, så ni har ju vikt bak redan. Ja. Så att ni har den hellre fram då. Om man pratar batteristorlek och sånt där, då gör man ju mycket på elbilar och sådär. Hur många kilowatt? 44 kilowattimmar har vi in här nu då. Ja, just det. När vi gjorde den första 2015, som jag rätt förut, då var det 25 kilowattimmar. Ja. När vi släppte den första prototypen 2018, eller visade den på Svenska Maskinmässan, då var det 33 kilowattimmar. Nu är vi uppe på 44 kilowattimmar. Men 44, det är ju vad en mindre elbil har, skulle jag säga. Ja. Som ett eget batteri liksom. Precis. Så är det ju. Men kan du koppla i och ladda den också? Eller laddar den bara sig själv? Nej, du kan koppla i laddaren också. På en, i dagsläget, då, sån här vanlig övernattelladdare som du har på bilarna. Ja. Sån här typ 2-kontakt heter de. Ja, precis. Så är det. Men den snabbaste laddningen, det är ju via dieselmotor i dagsläget. Startar dieselmotorn så har du laddat upp den här på 40-50 minuter. Jaha. Från Okej. noll. Ja. Kanske en timme då säger vi, Ja. om det är från helt noll, om det är helt slut. Då. Ja. När du kör den i ekoläge, då kommer den gå 15-20 minuter på el. Ja. Sen kommer den starta dieseln och så kommer dieseln gå i 15-20 minuter ungefär. Aha. Sen kommer den slå av dieseln och så går den på el igen. Okej. Så att i snitt, då, vi följer ju alla de här maskinerna, de är uppkopplade också. Och då ser vi att de går drygt 50% på el. Okej. Ja, ni kan mäta hur de används liksom. Ja. Ser ni vart de kör med dem också då? Nej. Det finns gränser för GDPR och så vidare. Så övervakad är man inte. Nej, just det. Men det är liksom det blir som en kundundersökning aktivt hela tiden. Ja, Hur många sådana här finns det ute då hos kunder? 30-tal nu ungefär. Är det, som är ute och går i drift. Man ska ha klart för sig också att den här maskinen kostar 2 miljoner mer än vad en annan maskin gör. Och det måste entreprenören få igen på något vis. En Taigon kostar 2 miljoner mer än den vi har på andra sidan Ja. här? Ja. Okej. Just det. Så väljer du att investera i en Taigon, då vill vi gärna se att beställaren också väljer att betala lite mer i timmen. Just det. Så att entreprenören får igen den investeringen. Ja, precis. Sen finns det ju naturligtvis produktionsfördelar och du kan spara lite mer bränsleförbrukning och sådana saker. Det är fortfarande 2 miljoner till som ska investeras. Vad kostar den? En sån här citymaskin, 6 miljoner. Ja. Men vad är det för färger? Är de svart, de som heter Taigon? Eller? Nej, du kan få vilken färg du vill. Jaha. Så om vi lirkar oss igenom här nu, ska vi se om vi tar oss förbi här. Då kommer förbi. Vi smyger emellan här. För att nu har vi smugit ner till slutmonteringen. Just det. För där vi var nu på uppstarten, nästa steg för Taigon där, det är ju bullerboxen där vi nyss var. Men här har vi de två standardfärger som vi har valt då. Ja. Huddigen är ju röd som standard. Ja. Taigon har en färg som heter Taigon Ice. Och den är en metallic, en vit metallic som jag har valt då. Sen kan kunden välja precis vilken färg han vill. Därför som du har svart och röd och vit som ligger här just nu då, på de här olika kåporna. Men det finns, här den där ser väl svart ut kanske, där borta har du en gul. Vi har gjort blåa, gråa, rosa, lila. Den färg du önskar då. På karosseriet. Så allt karosseri då. Ramarna de är svart. Ja, just det. Och grävaggregat och lastar och så. Sen när de har gjort klart i bullerboxen, då går vi till den här lilla. Jag sa att vi har ju ingen egen lack, utan vi har ju bara en liten box där vi gör bättring då. Precis. Den här maskinen är på väg in och då är det liksom för monteringsskador som har uppstått eller andra sådana här små saker, bara så att vi är säkra på att allting är Man segrat tittar över liksom. Så att, just det. Precis. Sen är det här, och här har liksom 2 stationer efter varandra, så det här är slutmonteringen. Ja, just det. Så här bygger de på karosseriet, här bygger de på liften till exempel, som här då. Så att den är utan lift hela vägen fram hit. Och så ställer de liften också. Då åker de ut på gården och ställer och kollar att allting funkar som det ska.
Och så bygger de på lite ytterligare. Men vi kan snacka här lite grann och höra vad de gör för något. På den här stationen så är det ju alla dekaler, pluggar och vi sätter ju dit till och med liften, monterar ju fast här. Ja, just det. Dit med korgen, programmerar och sen så är det ju också att vi tar ju allt med huvuderiet så att säga. Som sätter vi också dit och monterar allting. Alla dekaler i midjan, strumpan. Så det gör ganska mycket. Sen är det ju som sagt, gör klart dekaler och alltihop på lastaren. Så kör man ju upp den för att få mer plats för själva huvuderiet. Aha. Har det hänt att man har satt fel någon gång? Man har satt en city på en rail eller Nej, kanske inte så man har gjort, men det har ju blivit sån här dubbeltank. Att man tänker dubbelt, liksom vad var det för maskin och sen lätt att se det så är det ju järnvägsställena och då ser man ju det är en rail. Sen har vi ju en cable och sen är det ju city då. Så att det har ju 3 olika, men sen kan det ju vara cable och rail då, men då är det beroende på vilken maskin man har beställt då. Är det en rail då fast med lift då, så är det ju rail som kan stå på. Ja, just det. Kan man få en customiserad dekal också? Eller är det bara färg? Ja, vi har till och med gjort såna här lite customiserade dekaler också, folieringar på vissa maskiner faktiskt. Det har hänt. Ja, just det. 6 miljoner. Det här är en järnvägsmaskin med Jaha, det lift. vart det dyrare. Ja, så du har järnväg och du har en lift. Så jag skulle tänka mig att den här ligger på 8 miljoner. Oj. Ja. Så. De här maskinerna, jag minns jag har ju kört såna här några gånger. Det är ju väldigt mycket knappar om man inte är van Ja. de här knapparna. Det är mycket knappar men det mesta är ju intuitivt. Och bara för att börja med att köra den så är den väldigt lättkörd på det viset. Minispakarna precis som fungerar som en vanlig. Uppsidan är att vi har något som heter flex lever så du kan välja att flytta runt hydraulfunktionerna på rototilten till exempel. Just det. Fram och back här. Stödbenen där. Ja, that's it. Sen kan du ställa in den här hur mycket som helst naturligtvis för att fin-tuna ditt arbete och ditt sätt att jobba och känslan i den. Och du kan reducera hastigheten och kraften och alltihop på hydrauliken. Så att den är ju tänkt utifrån att när du sitter ju här i 8 timmar om dagen i vart fall. Det ska vara bekvämt, du ska ha allting inom räckhåll. Du ska inte behöva jobba mycket med axlarna, därav mikrospakarna. Ja. Och de här kommer jag ihåg, det var väldigt, väldigt sköna spakar. Så det är ju liksom en ergonomitänk liksom, verkligen. Att du ska trivas, du ska vara ombonad, du ska känna att det är komfort i hytten. Så är det. Här sitter en laddbox. Vart kopplar man i om man vill ladda maskinen då? Här ser du. Här har du ju diesel, urea och här har du laddboxen. Jaha, där kan du koppla i och Så här kopplar du ladda. ladda maskinen. Där. Nu sitter vi och åker en sån här elhybrid då, en Taigon eller? Exakt. Vad är det? Du jobbar ju här på fabriken, hoppas i alla fall. Men den här som vi sitter i just nu i alla fall, den är typ så fullsmetad man kan få den. Det är en Taigon med korg och det är, vad heter det, järnvägsgrejer och allting då. Exakt. Den har ju, de här drivna järnvägshjulen finns ju 2 uppsättningar. Antingen så kan du ha den som man kör med gummihjulsdriften eller så har du den här som driver på järnvägshjulen. Aha. Den går även att köra som är vanligt att du driver med gummihjulen. Den här går att köra på 2 sätt på järnvägen. Just det. Men ni testar liksom i princip alla funktioner som beroende på vad det är för maskin då mycket den är utrustad med. Men ni liksom testar och kollar så allting funkar eller? Ja, exakt. Vi har ju våra punkter som vi kollar. Men vi går igenom hela maskinen liksom. Som till exempel testar midjelåset. Jaha, vad är det du gjorde nu? Gick upp Precis. lite? Man pendlar upp framramen och ser till att midjan låser som den ska. Det är liksom en av grejerna som vi... Det är bara en av grejerna som vi testar. För de här blir ju väldigt terränggående. De är ju väldigt bra ute i terrängen.
Just i och med att vi har den här pendlande midjan som följer efter väldigt i terrängen då. Men det här tyckte jag var det svårt. De gånger jag har kört Hudig, för man ser ju inte riktigt skopan. Nej, exakt. Man får... Går man på känsla där? Eller Dels får man ju lära sig använda, det finns en indikatorstång här som visar hur Ja, precis. hur Det är en skopan liten ligger. pinne där. Ja, dels får man ju lära sig använda den, men man kan ju även som sagt, köra mycket på känsla. Ja. Det går ju att se lite grann mellan huven och lastan också. Ja, Man tittar mycket där när man kör. Men den här, den är så här tyst, den här maskinen. Ja, nu går den ju helt på el då. Ja. Så nu är den ju så tyst som den kan bli. Ja. Men kommer den själv då efter en stund känna att men nu ska jag starta motorn och skicka på lite ström tillbaka till batteriet? Eller? Ja, vi har ju 3 lägen som man kan välja att köra då. Antingen så kör man på EV-läge, då går den ju på... Man ser här hur mycket ström vi har i batteriet. Ja. Då kommer den ju gå på batterierna tills det är 0, tills den stannar om man kör bara på EV-läge. Ja. Sen har du ju Eco-läge. Ja. Då känner maskinen själv av att finns det ström så kör det på batteri ner till En viss nivå? en viss eller? nivå, precis. Sen startar den dieselmotorn och laddar upp och så jobbar den själv, känner av den. Mm. Eller så kan man köra i powerläge och då kör den i dieselmotorn hela tiden. Ja, nu startar motorn. Ja. Precis. Just det. Och då koncentrerar sig maskinen på att vara så stark och effektiv som möjligt. Ja. Men det som, de gånger jag har kört elmaskiner, det som har slagit mig då är att jag tycker att de blir väldigt snabb i typ, till exempel lastan och sånt där. Du får inte det här liksom att du behöver stå och varva upp maskinen för att lastan ska gå, utan de blir väldigt, hydrauliken blir väldigt snabb liksom. Ja, du har ju direkt kraft ute i hydrauliken just från elmotorerna som du säger. De varvar ju upp väldigt snabbt. Så de är väldigt snabba i hydrauliken, elmaskinerna. Men du kör hela maskinen bara med spakarna nu, eller? Ja, du kör ingenting med ratten? Nej, vi har ju som vi kallar terrängstyrning då. Så man kan styra maskinen från spakarna. Du kan ju göra allting, du behöver inte släppa spakarna för att göra någonting egentligen. Nej. Du kan byta skofa, du kan styra maskinen, du kan... Vart svänger den nu då? Är det på hjulet här under? Ja, precis. Aha. Jag har ju rullen här då. Aha. Vad är de bra på de här? Eller kan de lita om mycket, de här maskinerna? Ja, liksom? det är väl så. De kan det mesta. De kan ju göra det mesta. Ja, men till kostnaden av att de kanske inte blir fullt så effektiv som en Nej. grävare till exempel som är tänkt att bara stå och gräva. Nej, men då exakt. kan ju den här maskinen stå och gräva, sen kan den koppla på en skopa och åka och göra någonting helt annat. Liksom. Ja, men det är det precis. som Så blir- skotta snö på vintern eller åka och gräva en trekammarbrunn nästa dag. Ja, Eller ja. åka på järnvägen eller ut i skogen och köra ut i kraftledningar. Eller... Ja, precis. Så det är en väldigt mångsidig maskin och det är väl det som är styrkan med en sån här. Ja, jag får tacka för provturen då. Ja, tack så mycket. Hur vill du göra? Ska jag bara berätta lite eller frågar du frågor? Eller? Vi gör så här. Här har vi liksom Taigon, det är lite av ditt skötebarn. Är det så? Så eller? är det, Ja. helt klart. Om du får fritt nu då. Vad vill du berätta mest av allt om den här maskinen? Ja, men då skulle jag kunna börja med att vi har ungefär drygt 30 maskiner ute. Sen början på 20... Hos kund liksom? Ja, hos kund. Sen början på 2022. De har under de snart 38 000 timmarna som de tillsammans har kört så har de gått 55% på el. Ja, just det. I och med det så har de sparat över 500 ton CO2 som motsvarar över 200 000 liter diesel. Det är väl en ganska bra sammanfattning om man liksom ser det
Det är ganska mycket ändå på så få maskiner. Precis. Är det ju. Och det är väl just det att som sagt mer än 50% körs på el. Ja. Men vad var svårast då? För var det så att du bara liksom... Tja, kan du göra det här till en elmaskin? Alltså vart har du fått... Ja. Vad har varit svårast liksom, att få plats med grejer och tänka om och liksom utgå från en maskin som inte varit en elmaskin till att bygga den till att bli en... I alla fall till en del då, eldriven. Ja, precis. Ja, vi började ju med, vi hade ju den mindre maskintypen, 1060 som den hette. Och det var ju den vi byggde prototyp, eller konceptmaskin på egentligen. Ja, just det. Och det intressanta är väl egentligen att konceptet är fortfarande detsamma, men inte en enda komponent är kvar. Nej. Så vi har egentligen, hur skulle vi vilja göra? Och det är ju det att vi har 4 hjulmotorer, så att de är helt individuellt styrda. Du har alltid full diff. Även om du har full styrning så går det, den följer styrningen så att säga. Just det. För här vi hade en sån där borta. Här inuti sitter ju en elmotor. Ja. Vi såg en sån, jag vet inte om det står kvar. Ja, men precis. Vi såg en sån jag har där borta en där borta. Ja. Jajamän. Precis. Och sen då en 2-växlad slutväxel på det. Med bromsar och p-broms och allting sånt. Ja, just det. Så att egentligen så kan man väl säga att det ger oss är först att vi kan köra 50 km i timmen. Så fort man får köra med en sån här maskin. Och även det här med att man då har, egentligen som att du har diff-spärrarna i kontinuerligt. Alltså när du kör, även när du svänger. Då. Just det. Som gör att det är färre omtag, det är liksom sådär. Plus att det blir väldigt effektivt. Om man tar en konventionell maskin så är det ju ganska långt upp till dieselmotorn. Ja. Här är liksom allt som driver maskinen sitter direkt i det här utrymmet. Ja, precis. Så förlusterna är väldigt mycket lägre då. Precis. Och sen att egentligen... Man skulle ju kunna ha liksom lösa elmotorer som driver pumpar och sådär, men då blir det fler komponenter. Så vi har ju delat upp systemet så det är 3 generatorer som även kan bli elmotorer. Så vi använder en av dem för att starta dieselmotorn och sen går den och blir generator. Medan de här elmotorerna då kan driva pumparna men även drivas av dieselmotorn för att fungera som generator. Då. Just det. Så att använda samma komponenter till mer än en sak. Ja, precis. Precis. Ja, det blir ju så att det som är en motor blir också en generator när man, vid inbromsning och sådär till exempel, när maskinen rullar liksom. Precis. Om du hade fått liksom bara spåra ur totalt. Ja. Vad hade du velat göra då? Om Ja, du hade fått bygga liksom helt nytt. Tagit fram en helt ny maskin. Ja, det var ju det vi gjorde egentligen. Så att det här är väl urspårningen då. Ja. Det var här vi hamnade. Ja. Sen finns det ju alltid förbättringsmöjligheter. Nu har vi ju många timmar ute hos kund som gör att man liksom, man får idéer på vad kan nästa generation bli och sådär liksom. Men det, nu ska vi väl bygga den här ett tag till så att vi får ett ganska stort antal maskiner ute då. Men tror du att den här maskinen är så optimal den kan vara i det här utförandet? Eller hade det gått med dagens teknik att bygga en lika bra maskin som gick helt på el? Det kommer ju hela tiden liksom några procent per år. Ja. Tar man batteriteknik, tittar man liksom på drivenheter och allting sånt där. Sen får man ju välja någon gång att den här tekniknivån tar vi. Precis. Sen bör man ju vänta några år så att man liksom kan göra ett kliv. För jag menar, ska man byta ut och lägga allt jobb det krävs för att liksom byta ut och så får man 4% extra. Det är kanske inte riktigt värt det. Nej. Så att det är väl batterierna som det händer mest med om man ser. Det är ju bara att titta på bilar och allt sånt där. Men man kan väl säga att när vi började det här projektet så då batteritekniken som fanns då, även om vi skulle fylla precis hela utrymmet under huven så skulle det inte klara av att köra hela arbetsdagar. Nej, precis. Så att det var väl liksom, det var ju en av anledningarna till att gå på hybrid. Men även att vi bygger mycket kraftledning och sånt där det inte finns el. Nej, precis. Så att det känns som ett bra steg. Plus att vi får prova all teknik för att en eventuell hel elmaskin i framtiden. Så det är förmodligen väldigt mycket som skulle vara lik på en sån maskin. Det känns som här har man ändå mycket av fördelarna man får med en hel elmaskin. De tekniska fördelarna är ju med, som jag säger, med differentialspärrar och allt det här, hastigheten. Plus att mer än en halvering av förbrukningen är ju ett plus. Liksom. Ja, men och styrkan, det är väl det jag reagerar på när jag har kört elmaskiner. Att till exempel på en hjullastare, när du ska köra lastaren så kan det vara van att du ska ha lite gas för att den ska gå lite fortare. Här har du liksom
Du har all Precis. kraft direkt. Elmotorn har ju fortfarande, oavsett om du använder transmissionen eller inte, så har ju den samma kraft. Ja. Så att de är ju liksom inte ihopkopplade på samma sätt. Nej, precis. Ja, spännande. Ja, det är jätteskoj. Ja.